Då har vi stött på Fredrik Andersson från Gamleby Entreprenad här i Vimlet på oktoberdagen hos Fredrik Maskin i Norge. Tjenare! Tjenare! Är det första gången du är här? Titta. Nej, det är faktiskt andra. Det var nog en 5-10 år sedan jag var här sist. Mm. Och det har ju ändrat sig lite sedan dess. Maskinerna blir ju större och större och finare höll jag på att säga. Det finns en hel del att titta på bara här vid själva huvudanläggningen. Det finns väldigt mycket att titta på här. Har du haft möjlighet att besöka demoområdet också? Nej, vi ska dit imorgon faktiskt, och det är väl den intressanta biten när man ser grejerna i produktion. Att man verkligen får se hur det fungerar, och här ser ju allt fint ut. Och där ser man ju hur resultatet blir och lite så det är ju en spännande dag imorgon. Det kommer du uppskatta, du har massor att titta på, jag var ute en snabbis innan. Jag förstår det, jag har hört talas om det. Vad har ni för utrustning på er firma? Vad har ni för utrustning från Fredrik Maskin? Ja, vi står och krossar i Gamleby med en tredje steg kan vi säga. Så vi får ett 090 material till våran lina. Och då börjar vi med att lägga i det i en K6a, så vi tar ut 032 eller 016. Och så lägger vi plusstenen rakt i en QH 332. Ja. Och sen plockar vi ett 016 ifrån den och ett 1622 på sidobandet. Och sen resten i retur. Och då lägger vi 016 rakt i en C6a. Okay. Och så splittar vi det till 02244816. Så vi får ju ganska många färdiga fraktioner i en lina. Ja, det förstår jag. Det löser väldigt mycket i ett moment kan man säga. Ja, du slipper ju väldigt mycket lastmaskinshantering för att lägga det i nästa sikt och så det är ju besparande. Ja. Är det stort företag, Gamleby Entreprenad? Ja, vi är 10 anställda. Ja. Och i bergtäkten sitter det en kille till och jag. Ja. Och vi krossar cirka 100,000 ton om året i den bergtäkten, och den är väl relativt liten då om du pratar i sådana mått mätt. Men, och du servar området runt Västervik med omnejd? Ja, det är ju i närområdet, och det ligger ju på Östersjösidan, så att man får ju en halvmåne som upptagningsområde, eftersom annars får man ju skeppa ut. Ja, precis. Vi pratar lite spekulativt också om vad ni kanske har på gång att göra i framtiden som var väldigt intressant. Kan du berätta om det? Ja, vi eventuellt pratar de om att bygga en biogasanläggning runt om någonstans i Gamleby. Ja. Som gör flytande biogas. Och då kommer vi in på en liten väldigt intressant bit med motorerna här. Mm. Så då med eldrift skulle du kunna driva en generator med flytande biogas och på så sätt krossa helt fossilfritt. Mm. Som jag själv tycker är väldigt intressant och roligt om det skulle kunna bli verklighet. Vad finns råvaran i närheten, så är det ju fantastiskt bra att kunna ta tillvara på den. Ja, och istället för att, som vi säger, bränna diesel i för att krossa berg, så skulle det ju vara roligt att kunna bränna koskit. Definitivt. Och krossa berg. Lyckas du med det, då får vi allt komma och titta på den anläggningen. Då är du välkommen. Ja, det ser jag fram emot. Tack för att vi fick störa er här och ha det så bra här de här dagarna. Tack för det. Tack.